Välkommen tillbaka till Saltön och alla människor som gör den här ön så extra intressant. Som tobakshandlare Blomgren och hans omättliga och svartsjuka Emily. Hon är halvsyster till Filip som har träffat sin själsfrände Allan. Kruggaren Kabben är lyckligt gift med McFees syster Gertrud. Och så Lotten, Kabbens ex och alla mäns hemliga dröm. Och så Johanna förstås, en frigjord kvinna i sina bästa år. Befolkningen på Saltön är lite tilltuffsade av livet, men de slutar aldrig att längta efter något eller någon. Jag har aldrig riktigt känt mig som alla andra. Underlig känsla. Men jag är ju väldigt udda. Jag tror jag hade mått mycket bättre om jag hade blivit musiker. Klarinettist. Man måste ju göra det man vill. Jag begriper inte varför jag startade den här tobaksaffären. Det var ju din pappa som gjorde det. Ja. Aj! Jag ska säga, jag fattar inte att jag har fått världens mest fantastiska kvinna. Kan vi inte sätta oss där? Bra. Och imorgon åker vi till Paris. Ja. Jag tror den här resan blir väldigt bra för oss. Ja. Jag kommer bli inspirerad att göra nya hattar. Fast jag är ju mer intresserad av lite egen tid med dig. Det är klart att jag tänker så, jag också. Mm. Men det var ju så länge sedan som vi gjorde någonting tillsammans. Mm. Man får inte glömma det. Mm. Vi får påminna varandra. Ja. Och så lovar vi varandra. Att vi alltid har något gemensamt att se fram emot. Mm. Jag måste ta en sväng av lilla hunden. Ja. Vi ses sen. Det ska bli intressant att höra vad han, Filip och Dan har att säga. Var nu lite lagom skeptisk. Vi vet att det kommer ordna sig bara man ser framåt. Ja. Mm. Gå nu. Hej då. Hej då, älskling. Mina damer och herrar. Nuvarande och blivande medlemmar i föreningen Peppra Saltön. Det här är Filip och Don, hemlig halvbror till Emily Blomgren. Filip är uppvuxen i Stockholm och i Paris. Han var en mycket begåvad baddräktsdesigner, men när lyckan vände beslöt han sig för att skriva sig på Saltön. Och detta tillsammans med sin nya kärlek Allan. Vi vet alla att om vi ska kunna leva kvar anständigt på den här ön så vill det till något väldigt angeläget för att locka en massa turister. Ja, det gör det. Men du, får jag fråga, nu har jag ju renoverat lilla hunden jättemycket. Räcker inte det? Visst, det har gjorts försök tidigare, men nu måste det göras på riktigt. Lilla hunden, tobaksaffären, mataffären, alla kommer att ta del av denna positiva utveckling. Och jag kommer dessutom att anställa. Och det kommer att bli ännu fler arbetstillfällen om vi ser på det positivt.
mina vänner. Varmt välkomna på lördag klockan 16, då invigningen sker på spa-anläggningen. Juhu! Dessutom så kommer en väldigt, väldigt känd människa att vara med på invigningen av vår egen framtid. Är det Zlatan? I det närmaste. Tack! Ja, hej, Gertrud, det är jag. Vad blev du av? Hör av dig, jag blir orolig. Mysigt med ett spa på Saltön. Jag tror faktiskt att det ska bli min nya arbetsplats. Du, jag tror att du är den sista som min bror skulle vilja anställa. Så talar en bitter kvinna utan framtidsutsikter. Jaha, vad har du för framtidsutsikter då? Förutom att jaga karar. Och framförallt min kar. Och var bor du? I en sjöbod. Ja, du har verkligen lyckats i livet du, Johanna. Du då? Du är lika tjock som vanligt. Blomgren, vet du, han stannar bara kvar hos dig för att han gillar din feta mat. Ja, och du är fortfarande lika singel och arbetslös. Du kan varken få en kar eller ett jobb. Men du, gå hem och drick slattan ur dina gamla vinflaskor. Om du nu inte redan har gjort det. Din hacka. Vad är Blomgren idag förresten? Ups, inte med dig i alla fall. Han vilar, Slyna. Hacka. Tur man inte har någon av dem hemma i köket. Ja. Vi skulle ut med båten. Hon har väl inte piffat sig klart. Ja, det är stängt, du. Hej. Jag är Tone, er nya kock. Ja, just det. Välkommen. Kabben heter jag. Hej, Lotten. Trevligt. Du är lite väl ung för att vara kock. Ja, jag har ju jobbat som kock i ett år efter utbildning i Oslo. Nej, jag är inte otacksam. Det är inte lätt att få tag på en kock. Men du kommer inte att tjäna lika bra som i Norge. Nej, pengar är inte det viktigaste. Jag ville pröva något nytt. Utvidde mina horisonter. Jag lärde mig lite mer om Sverige och stod på egna ben. Så såg jag annonsen där som en ledig position. Tänkte jag bara, perfekt. Jag prövar. Mogen tjej. Ja, det är ju mycket att lära här. Om inte annat så om befolkningen. Nu, äntligen. Hallå, ja. Va? Var då? Jag kom. Hon är på sjukhus och har blivit påkörd. Nej, men herregud. Vill du att jag följer med dig? Varför det? Ja. Var är hon någonstans? Lena Sjöberg, läkare. Är du Gertruds närmaste? Ja, jag är hennes man. Hur mår hon? Tyvärr så gick hon bort för ett par minuter sedan. Hon var medvetslös när hon kom in till sjukhuset. Hon hade stora hjärnskador och hennes hjärta var väldigt svagt. Du kanske kände till att hon hade ett svagt hjärta? Är hon död? Ja, tyvärr. Finns hon inte med? Vi möttes inte så länge sedan. Jag tänkte alltid att vi två, vi skulle leva tillsammans tills vi blev riktigt gamla.
Jag längtade alltid efter dig. Varje stund, varje andetag. Jag tror du älskade dina hattar. Du hade sån passion för ditt yrke och för livet. Missunnade aldrig någon. Var aldrig misstänksam. Var aldrig svartsjuk. Och du såg mig på riktigt. Älskade mig på riktigt. Och jag älskar dig. För alltid. Oj. Ja, här är det. Det här är Holger. Holger och hans storebror Åke har en tobaksaffär i Göteborg. Bröderna sover i sina juniorsängar fast de är över 60 år. Till slut gör Holger revolt och flyttar. Nu bor han med sitt livs första kärlek Dolly som har ärvt ett hus på Saltön. Lite såpa och lite målarfärg och det här så... Holger. Holger, kan inte du bara vara lite romantisk nu? Kom, älskling. Möjligen ta av dig den där hatten. Ja. Min lilla toyboy. Men du är inte en toyboy yngre än sin kvinna. Ja, det är mycket möjligt, men ta av dig hatten nu. Ja. Du, ska vi inte ta och bjuda hit Åke i alla fall? Då? Mina vänner, jag skulle nu vilja be att få presentera en mycket känd personlighet som kommer att inviga den här utsökta anläggningen. Och detta i mina egendesignade badbyxor. Varsågoda, Glenn Hussein! Tack. Snyggt klipp, Glenn. Ja, jag är faktiskt helt nöjd med mig själv. Filip, jag skulle passa jättebra som receptionist här, det vet du. Ja, men jag har ju talangen att kunna bemöta folk och ge jättefin service. Du kommer inte hitta någon bättre. Tack, Johanna. Du kan söka som alla andra. Väldigt idiot. Jag har hittat den. Äntligen. Hej. Hej. Holger heter jag. Och är nyinflyttad här på ön. Tillsammans med min fästmö. Ja, eller flickvän kan man väl säga. Dolly heter hon. Hon har ärvt ett hus här på ön. Vad ska du ha? Fin butik du har. Jag och min bror Åke, vi har en liknande i Göteborg. Ja. Det är där jag har arbetat hela mitt liv. Ja, ända tills jag flyttade hit och... Jaså?
Jaha, välkommen då, Holger. Tack så mycket. Jag skulle behöva gå ett litet ärende och skulle behöva lite förstärkning. Skulle du kunna tänka dig att avlasta mig lite? Absolut. Det skulle vara ett sant nöje. Tack så mycket. Priserna står ju på varorna. Och är det någon som nu tvekar över så kan du fråga Henry bara. Ja. Jag får tacka Blomgren för det stora förtroendet. Ja, nej, men det är jag som är tacksam. Nej, det är jag som ska tacka. Jo, det är verkligen jag som ska tacka. Nej, jag ska tacka. Nej, det är jag som ska tacka. Hur som helst så ja, du behöver inte vara orolig när jag står bakom disken. För är något jag kan så är det att stå bakom disken. Tänk om Åke hade varit här. Vilken lycka. Jaha. Åke. Åh, jävlar. Absolut. Kom och sätt dig här en stund efter din gamla skolkamrat. Nej, jag ska bara ta en öl. Åh, Lotte. En till som vill göra sin dag lite skojigare. Sådär, ja. Snygg du är. Jo, du har blivit mycket snyggare. Är det musiken? Eller är det måleriet kanske? Du har lämnat Emily. Ja, men jag skojar bara. Skål, Blomgren. Du ska sluta upp och säga elakheter om Emily. Hon är... Ja, faktiskt en bra kvinna. En bra kvinna? Ja, faktiskt. Men hör ni inte hur tråkigt det låter? En bra bil, en bra båt, en bra hund. En bra kvinna. Sen Gertrud dog. Då har jag funderat en del. Håller jag med. Det verkar skönt att vara död. Det är ju härligt att leva. Nu, Blomgren. Vad vill du med ditt liv? Jag vet inte. Ett litet leende, prova det. Det brukar gå bra. Älskling? Här är du. Jag har dragit till Göteborg några dagar. Har lite affärer att fixa med. Kom när jag kommer. Puss, Dolly. Hej, Åke. Klar, kom och sätt dig. Mm. Välkommen hem. Jag har lagat din älsklingsrätt idag. Hur smakar? Så omtänksamt. Men ät nu.
Det här vattnet är gammalt. Jag ska ge dig nytt. Oh. Det var väldigt kryddigt. Nej, jag tycker det smakar jättebra. Jag har ingen känsla i tungan. Jag tänker du ta livet av mig? Nej, men du tänker tydligen ta livet av mig. Vad gjorde du på lilla hunden med Johanna idag? Hon var där när jag råkade gå dit. Jaha, du råkade bara sitta med henne och dricka sprit. Jag tog en öl. Hon är min gamla skolkamrat från Uddevalla. Det kan väl inte vara förbjudet. Hon är din gamla madrass. Alltså, Emily, vad vill du? Du kväver mig. Jag får inte göra någonting. Sen så på toppen så tänker du förgifta mig. Du älskar inte mig. Nu när min fru är död har jag ingenting att vara glad över. Ingenting att leva för. Jag bryr mig inte ens om lilla hunden längre. Det är som om allting tagit slut. Vad gör jag här? Förresten, vad är din fru? Ja, fru och fru. Ja, hon är ju min flickvän kan man väl säga. Mm. Ja, hon är i Göteborg och fixar med sitt företag. Men hon har faktiskt inte hört av sig på flera dagar. Men inte bra. Borde du kolla upp? Ja, det är väl det jag känner att... att det är något som inte stämmer. Mm. Dessutom så klagar hon över att jag... att jag pratar för mycket om min bror Åke. Men kanske du gör. Det är OK och jag när jag var 8. Har du visat dig för dålig? Ja. Och att du har det i plånbok? Ja. Herregud. Ja, visst är det fint. Och. Hej. Vem är du? Jag är Holger. Och du? Jag är Emily Blomgren. Vad är Blomgren? Ja, han valde att inte vara här idag. Och han gav mig förtroendet att sköta butiken. Ja, det var ju typiskt honom. Ja, förlåt, kan jag hjälpa till med något? Hej, jag heter Janusz, men alla kallar mig Allan. Jag ska snart börja jobba på det nya spaet. Tänkte, har du någon halstablett till mig? Jajamän, det är bara att välja här. Hörru du, hur kommer det sig att du har fått jobb för alla andra? Det är tyvärr hemligt. Jaha, du, om man säger A så får man väl säga B. Nu tycker jag vi ska vara vänliga. Lite kyligt idag, va? Ja, ni vet vad man ska göra om man fryser. Och då ska man ställa sig i ett hörn. För där är det 90 grader. Ja, det blir 20 kronor. Tack. Hej då. Hej. Det var roligt. Ja, du Emily. Du verkar ju vara en trygg... för att inte säga vacker kvinna. Kan jag hjälpa dig med något annat? Nej, tack. Bara du hälsar Blomgren. Ska jag göra. Tack i alla fall. Det var så lite så. Hoppas vi ses igen. Ja, det hoppas jag också.
Tack, Johanna. Ja, vad vill du? Prata lite bara. Ja, det har blivit lite nytt sen sist. Trevligt att du vill hälsa på, men du vet, du får inte förtur på grund av det. Jag kommer ju bara som en vän, som du kan lita på. Det är inget fel på företagsam. Som du, Filip. Lite champagne? Aldrig fel. Ja, den korken man inte leka med. Låt det smaskens. Vet du, Filip? Jag tror att du är den vackraste och mest begåvade mannen på den här ön. Åh, Gud, så gott. Titt ut. Har du glömt att jag inte är intresserad av kvinnor? Rent sexuellt. Just det. Men nu tänker vi i alla fall anställa en receptionist som kan fånga upp kunderna och bränna av leenden. Var extremt trevlig. Är det hustrun? Hustrun? Min exman Bengt. Hustrunfiskan. Nej, det spelar ingen roll. Det han... Han lärde mig att uppskatta såna här dyrgripar. Det var det jag kom för att säga. Ja, tack Johanna, det var omtänksamt. Vi ses då. Jag har funderat en del, kommit fram till att jag nog helst inte heller vill leva. Men så tänkte jag på din kreativitet. Då kom jag på att jag också har ett intresse jag kunde damma av. Förlåt att jag gjorde så starkt mat. Gjorde du med flit? Det var ju planerat. Ja, jag kan inte hjälpa det. Jag tycker det är så hemskt att du inte älskar mig. Vad menar du med det? Om du gjorde det, då skulle du väl inte sitta på krogen med Johanna? Emelie, du måste bli kvitt din svartsjuka. Den är sjuk. Men vad tycker du? Alltså, du är ju understimulerad. Det är ju någonting som saknas. Alltså, det... Vadå tycker du? Ja, vad tycker du om mig? Jag tycker om dig. Men vad är det nu? Sov.
God natt. Ursäkta. Allan, jag har väl bråttom så att jag måste gå före alla andra. Så kan vi faktiskt inte göra. Detta måste gå rättvist till. Jo, men det är ju rättvist. Eftersom jag har en katt som måste ha mat i tid, för annars får den ett epileptiskt anfall. Den måste ha på minuten. Det låter det som att du hittar på. Ja, det kan ju du tro. Men om katten dör, då är det fan med ditt fel. Nästa. Hopps. Oj, Johanna, vad trevligt. Jättetrevligt. Men du vill väl ha någon som kan arbeta jämnt? Alla tider. Vilka tider som helst, som alltid är tillgängliga. Dessutom, jag kan lite tyska. Kan du tyska? Nej. Och jag är ju bra på tyska. Och tyskar är bra. För att de kan betala, de är villiga att betala. Och som du vet, eller ja, det kan ju inte du veta, men som jag vet så har jag en vän i Tyskland faktiskt. Uh-huh. Ja, som är turistchef då i Lübeck. Och bara genom ett litet telefonsamtal eller sån där mail så kan jag få honom att skicka hit hundratals tyskar. Filip. Min snygge, fine vän. Vad har du att förlora? Och dessutom, jag är vansinnigt charmig. Det säger många, det ska du veta. Och om du bestämmer dig nu på stört, då har du ett problem mindre. Jag vet inte om jag tror dig, men jag ger dig en provanställning, så får vi se. Allan! En uniform till Johanna. Du är underbar. Ja. Detta blir din uniform. Jag tror nog att storleken passar utmärkt. Är jag receptionist nu? Ja, Johanna. Sköt dig nu och så se till att få hit de där tyskarna. Va? Ja, tyska va, absolut. Ja, jag ringer imorgon. De stänger tidigt till Kiel. Lübeck också. Emily! Vad roligt att se dig så här på kvällskvisten. Hej, jag säger det samma, Holger. Vi är på väg åt samma håll. Ja, det tror jag. Jag är på väg till lilla hunden och tar mig en öl innan jag går och lägger mig. Vill du följa med? Ja, kanske det. Jag skulle ha gått med ett glas vin och en liten räka just nu. Men kom då. Ja. Det är bra. Ja. Ja. Jag går alltid lite stav. Men du, jag hade en till. Nej, jag orkar inte. Vänta. Du, vet du vad det är för likhet mellan en rödspätta och en spårvagn? Nej, det vet jag inte. Nej. Båda har plattform. Oj, alltid med skämt i byxfickan. Skål. Skål. Du vet att jag är ju gift med Dolly. Jag är inte gift, jag är inte gifta, men jag bor ihop med Dolly. Mm. Och hon är inte så förtjust i mina skämt. Nej. Stackars dig. Ja. Nej, jag tror inte hon är så förtjust i mig heller. Ska det vara något mer här nu innan vi stänger? För kocken vill gå hem. Okay. Jag tar ett till. Ja, då
tar du en öl till? Ja, då tar jag en. Okej. Ja, jag känner igen det där. Min man, han, jag får ingen kontakt med honom. Han har blivit helt fjär. Det är som om jag inte finns eller nej. Betyder något. Ja, ursäkta. Så, får ni snabba här lite. Så, det räcker. Snabba oss? Ja, det får ni faktiskt. Skål på dig. Holger, du är rolig. Och det var sista droppen, ja. Så, nu räcker det. Men Lotta. Då kan jag ta med den då. Nej. Så. Johanna, det här är enkäter som varje kund helst ska fylla i. Ja, det blir ditt ansvar att få dem att göra det. Övergripande upplevelse. Hur upplever du bemötandet i receptionen? Vad är det här för skit? Det är utveckling. Vi måste ju veta vad kunderna tycker för att kunna förbättra oss hela tiden. Ja. Du håller ställningarna i receptionen nu och så ser du till att bli vän med alla som bor och jobbar här. Det är inga problem, Filip. Det här är Karin. Hon är änka efter en prost. De träffades på en maskerad för teologer i Uppsala. Prosten var kålrot och Karin buljongtärning. Efter hans död vinner Karin på lotteri och åker på safari. Men livet blir inte roligare för det. Hennes två söner, de är så trista att hon numera låtsas vara dement och pratar med sin rullväska Karl Elmer. Saltön blir hennes sista försök att bli lite glad. Hej, har du beställt? Ja, det har jag, Karin Hurtig. Ja, det ser jag här. Du vill inte uppgradera till en svit för att vi har precis fått en ledig? Ja, tycker du, ska vi ta och slå till på en svit, eller? Ja, varför inte? Är det någon i väskan, eller? Nej, självklart inte. Nej. Då säger vi så, en svit och så ska du fylla i personuppgifter här. Så ska du få en nyckel. Får jag fråga, jag är väldigt hungrig så jag undrar om det finns någon mat att tillgå så här dags. Jag kan ju gå in på La Cuisine och fråga. Jag återkommer strax. Tack. Är det någon här? Hej Johanna. Men, vad har katten släpat in här då? Jag fick precis det här jobbet av min bror. Så nu blir det purjolökssoppa och läckra rätter dagen lång. Och så måste vi samsas under samma tak. Är du besviken Johanna? Vad tänker han på? Du på ett hälsohem. Nu skärper du dig, din gamla slyna. Jag är en alldeles utmärkt kock och jag ska se till att det här blir Sveriges bästa spa. Man slipper den här fruktansvärda människan. Jag hörde det där. Vad bra! Så kan du gå upp på rummet då och installera dig. Och sen kommer du ner och så ska du få våran specialitet som var en purjolökssoppa. Den gör gott för hela kroppen. Ja, jag går vidare. Första gästen. En idiot. Kan jag hjälpa dig med? Jag skulle vilja pantsätta den här.
Hej, hej. Hej. Och hej. Vad heter du då? Han heter Otto. Otto? Ja. Det är frisörens gamla hund. Jaha. Ja. Sorgligt att han gick bort. Ja. Nu har ni hunden istället. Ja, Johanna. Det här är Bengt. Bengt var ostronfiskare när Johanna hade en relativt lyckad ostron- och champagnebar. Johanna blev hembjuden till Bengt och det visade sig att han hade villa, husbil och båt. Men han var pedant. Så Johanna eldade upp sin lägenhet för att slippa städa. Bengt och Johanna gifte sig i Italien. Men äktenskapet blev kort för Johanna klarade inte av Bengts ohängde son. Min älskade Johanna. Jag har tänkt och tänkt. Har du? Mm. Jag har varit i Indien hos en guru som har lärt mig om livet, om andligheten och om materiens förgänglighet. Men framförallt så har han lärt mig om kärleken. Och jag kommer fram till att det är dig jag älskar. Du, vi är gifta och skilda. Men just därför så frågar jag dig om du vill gifta dig med mig igen. Du, hur mår din son? Mår prima. Ja, han har egen lägenhet. Och städandet då, ditt pedanteri? Jag är inte någon pedant längre utan jag är en oegoistisk man. Jag är lite sådär happy go lucky, om du förstår vad jag menar. Vad gör du? Va? Vad gör du? Jag tar in nuet och njuter av att du är här, min ängel. Jag älskar dig. Har du saknat mig? Du är underbar, du är fantastisk. Är den äkta? Ja, väldigt, väldigt äkta. Som jag? Eller nej. Va? Nej, nej. Nej, inte just nu. Jag pratar om det imorgon. Karin? Karin? Men Sandro... Det här är Sandro, den stiliga, skärmige mannen som älskar att prata och kyssa kvinnor. Mannen som Karin älskat för många år sedan och aldrig glömt. Ingen kan kyssa som Sandro. En oemotståndlig man vars föräldrar invandrade från Italien på 50-talet. Min lilla silvertärna. Du är fortfarande lika vacker. Det är det. Men vad gör du här? På Saltön? Ja, fråga dig detsamma. Nej, jag föreläser lite grann, lite i Lysekil. Nej. Så, nej, men jag tycker om den här platsen. Ja, det gör jag också. Mm. Jag bor där borta på Nya Spat. Mm. Tänkte jag skulle äta lite god mat och leva lite hälsosamt. Låter underbart. Har du lust att äta middag med mig ikväll? Ja, nu. Ja. Och det kanske är trevligt. Ja. Lilla hunden, där borta klockan 8. Va? Säger vi så? Underbart, underbart. Vilken dag. Bara så en liten silvertärna. Mm.
Hallå? Hallå? Oh, ja. Ja. Skulle vilja beställa tid för lite massage. Och lite manikyr kanske. Manikyr och massage. Och pedikyr. Och kanske en ansiktsbehandling också. Ja, ja. Allt det där kommer ju ta en stund. Ja, men jag har tid fram till 19.30. Halv åtta. Ja, jag kan klocka. Ja. Jo, nu ser jag att det verkar som vi har en tid nu. Om du kan tänka dig massage av en kar. Eller ja, Allan. Alltid du bad dem då i turordningen, det som du väljer själv. Bra. Mm. Jo, sen undrar jag, har ni ljus? Ljus har vi. Doftljus. Det finns sex olika sorter där. Men då tar jag ett av varje. Och så undrar jag om ni kan skicka upp dem till rummet. Inga problem. Om du går den vägen, Allan tar emot. Ja, tack så mycket. Middag med mig ikväll. Var? På min båt. Alltså, jag vill att du ska lära känna mig på riktigt. Mitt nya jag. Ge dig en chans. Jag är en helt ny människa. Större? Du vet ju att jag lagar väldigt bra mat, eller hur? Vad blir det då? Det blir torskfilé, ugnsbakad potatis och en egen hemmagjord. Kladdtårta. Hur har du det med inkomster och ägodelar? Allt vi behöver är kärlek. Kan man inte leva av, va? Jag är en man med många tillgångar. Har du vin? Massor. Kommer. Klockan åtta. Okej. Okay. Du, Johanna? Ja? Jag ser verkligen fram emot det här. Mm. Vilket trevligt ställe. Mm. Och att vi har träffats igen är väldigt trevligt. Kom! Mm. Här. Varsågod. Så, beställ något att dricka. Så, en Campari och soda tar jag. Ja. Mm. Det här är nästan för bra för att vara sant. Hur många år sedan var det vi sågs? Oj, snart 25 år sedan. Och du är fortfarande lika vacker. Ja, hur bär du dig åt? Jag gör inget speciellt. Det är bra gener i så fall. Vad gör du nu för tiden? Jag har slutat jobba. Så att jag försöker bara njuta av tillvaron, kan man säga. Underbart. En whisky till, tack. Jag tänkte på våra veckor tillsammans där. Mm. Och väldigt romantiska. Ganska erotiska var de inte det? Tackar. Vi kanske ska beställa direkt. Jag vet vad jag ska ha. Jag ska ha en oxfilé. Ja, men då tar jag samma. Två oxfilé och en flaska Amarone. Tack. Vad har hänt med dig då sen sist? Är du gift? Har du barn? Ja, det blev ingen fru. Det blev fyra barn. De är vuxna, klarar sig själva och jag lever i en husbil. För frihetens skull.
göra. Johanna, mitt hjärta. Ja. Ja. Och feber. Ja. Nej, nej, vi får ta det någon annan gång, va? Nu Karin, nu ska vi ut och suga i oss salt i luften. Ja. Notan! Tack Sandro för en underbar middag. Tack. Tyvärr, det där kortet, det fungerar inte. Fungerar inte? Nej. Det var underligt. Ja. Jag har ju ett kort. Nej, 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 Karin. Jo, men självklart. Sandro, du får gärna följa med in till mitt rum om du vill. Då kan jag fixa något att dricka så kan vi fortsätta prata lite. Tack. Jag ska upp tidigt imorgon bitti. Jag ska upp och föreläsa. Klockan 8, kan du tänka dig det? Oj, vad synd. Vi ses snart. Mm-hmm. Jag ringer dig. Gör det. Tack för idag, Tone. Du är verkligen en klippa. Även om matlagningen är lite begränsad. Jag tror att du kan gå hem. Det kommer nog inga fler gäster, hoppas jag. Tycker du också ska gå hem? Men du verkar så ledsen. Ja. Alltså det är som värst just när man ska gå hem. Det blir så fruktansvärt tomt utan Gertrud. Vill du ha? Nej, tack. Vet du att du liknar på min pappa? Mm. Hoppas det är en bra man. Han finns inte heller längre. Jaha, det var tråkigt att höra. Det var lite därför som jag åkte bort också. Jag saknar honom massa. Gertrud och jag, vi fick ju inga barn, men vi var glada ändå. Fast nu hade det varit fint. Du kan ju få mig som barn om du vill. Det vill jag gärna. Ska vi säga så då? Det gör vi. Du måste hitta på något. Mm. Hade vi inte lite sömntabletter här, Karl-Elmer?
Hej, Emily. Hej, Holger. Hej. Kul att se dig. Ja, detsamma, detsamma. Tack för sena. Tack själv, det var väldigt trevligt. Tänkte höra om du hade lust att ta en liten promenad. Ja. Ja. Bara och prata lite. Ja. Vad skulle vi annars göra? Det kan vi gå hem kanske. Mm. Du, hur är det annars? Jo, det är bra. Ja. Hur är det med dig? Jo. Mycket bra, kan man.